Ты обратно. Jag fick det på film. Du får en så här extra fart för nästa grej. Nästa gång du lägger i full, du får du så extra tur. Snart kommer där helgen. Är han kvar? Ja. Där är han. Så jag stannar, jag måste zooma in på den. Nej, jag springer. Nu, vänta lite. Vi ska bara ta kort på dig. Nej, jag filmar ju, ser du. Hon filmar dig. Det är film. Jag lever med på film. Det är ju ljus och fara ut. Men skit då! Bögjävel! Idiot! Jävla... Läpp. Lata. Läpp.